Handhållen, varför och syfte? Ja. Syftet med den handhållna är ju egentligen att komma lite närmare deltagaren. Ja. Den stationära står ju på ett ställe under hela gångavslappningen. Mm. Men så den handhållna går man ju då runt med i salen, kommer närmare deltagaren. Man spelar på lite olika sätt, andra sätt. Alltså man får lite mer i sin verktygslåda. Du får, i och med att du nu kommer att kunna bära runt ljudet, bokstavligt talat så bär du runt gångljudet, så kommer du att erbjuda deltagarna en ytterligare dimension av gång. Ja. Som när man har upplevt den så vill man inte vara utan den, skulle jag vilja säga, av egen erfarenhet. Nej, alltså, samma sak. Det ger ett lyft att lägga till den här extra. Under gångbad framförallt så brukar jag alltid ha någon sekvens där jag också kör handhållen gång för att variera lite mer. Visst kommer du känna igen det. Det är grundslag även här, grundläggande tekniker. Men en handhållen gång kräver betydligt mer av dig som gångspelare när det gäller timing. Ja, man får tänka på... Just... Har man inte gjort sin hemläxa här på stationär så blir det en helt ny upplevelse med handhållen gång. För att det är en mindre gång, den har lättare att kunna splasha och ge från mindre trevliga ljud. Så att här är träning också. Ja, splashing är ju egentligen när man slår till gången så man känner att ja, precis. Det där var inte bra. Slå sönder. And the gong will teach you how to play. Ja. Så att gör du så, då kommer du känna att i hela kroppen att det där var inte bra. Vi bär ju runt på en potentiellt sett farlig metallskiva när man går runt och har... Ja, så är det. Så då kommer det extra viktigt det här som vi pratade om i början med att vi har det här med gutten. Det vill säga den här tråden som sitter och håller. Den är ju extremt noga nu när vi är ute att man verkligen kollar. Vi vill inte att den här flyger iväg och landar på något olämpligt ställe. Ja. Det would be terrible, som Don sa. Så gutten kollar man ju varje gång. Varje gång. Och, Sen handhållen gång, alltså man kan ju hålla en gångavslappning med bara en handhållen gång. Absolut. Man måste ju inte ha ett stationärt ställe utan... säg att man ska flyga någonstans, kanske har svårt att få med sig en stor gång. Perfekt, handhållen gång och man behöver inget ställe utan man kan gå runt och köra. Jag tror till och med att en av mina favoritgångar, det är en 16 tums fengång som jag kan nästan inte stoppa i fickan, men jag kan stoppa den i en liten resväska och jag kan ta med den i stort sett vad som helst. Den hade jag ju faktiskt med mig till Portugal och körde ett helt gångbad med din 16 tums handhållna. Och du fyller en gympasal med en handhållen gång. Ja. Om du har rätt teknik och kan detta. Mm. Då, så att det är inte, storleken har inte all betydelse här. Utan det är som sagt transport också blir viktigt med. Enklare med en handhållen gång. Så att vi kliver väl ut där ute då. Och kastar första steget på handhållen gång. Ja. Då kör vi.